I den här videon har jag tänkt att jag ska visa hur vi virkar en sån här trekantsskal. Och jag har använt mig av ullgarn, virknål nummer 4. Men det går att använda vilken virknål och vilket garn man än känner för. Det är bara själva principen med hur vi virkar. Och att just ullgarn, då är det ett speciellt sätt med att få ihop skarvarna. Som jag kommer visa er sen. Jag kommer även lägga till en spetskant på den. Som jag kommer visa er också hur vi virkar. Och ja, här har ni överblicken på hur det kommer bli. Så att då kör vi igång och börjar med och ser hur vi lägger upp och startar den här sjalen. Nu ska vi då börja med sjalen. Och som sagt, jag använder virknål 4 och ett ullgarn. Sen spelar det egentligen inte så stor roll vilken virknål och garn ni använder, utan bara själva principen hur vi gör det. Så här börjar jag med då att lägga upp en ögla. Och så lägger jag på den på min virknål. Sen kommer jag lägga upp 4 stycken luftmaskor. Och luftmaskor, då drar vi bara, tar tag i garnet och drar igenom öglan. Så har vi gjort 1, 2, 3 och 4. Nu då så ska jag arbeta i de 3 första maskorna jag gjorde. För den fjärde är bara för att vi ska ha ett mellanrum innan vi börjar direkt virka i. Så att vi ska göra halvstolpar och då slår vi garnet 1 varv runt virknålen. Sen hoppar vi över den närmsta luftmaskan till virknålen och går in i andra från virknålen. Och då ska ni igenom 2 stycken trådar upp till och så ska det vara som en tråd bak till. Sen plockar ni med garnet och drar igenom. Nu har ni 3 stycken öglor på virknålen. Tar ni garnet och drar igenom alla 3. Och det är en halvstolpe. Sen gör vi likadant igen i samma maska. För vi ska göra 2 stycken i den första här. Så slår runt. In igenom. Samma hål där. Plocka med. Plocka på garnet och drar igenom alla 3 öglor. Sen går vi in i nästa här. Där ska vi göra 3 stycken halvstolpar i. Så slår vi runt. Gå in igenom mittersta luftmasken. Drar igenom. Plocka med garnet och drar igenom alla 3 öglor. Sen går vi igenom samma luftmaska en gång till. Plocka med garnet. Så har jag 3 öglor på virknålen. Drar igenom garnet genom alla 3. Och så nu då en tredje gång genom samma luftmaska här. Så har vi gjort 3 stycken halvstolpar i den mittersta luftmaskan vi arbetar på. Och nu gör vi 2 stycken i den yttersta här. Så slår runt, in igenom, på samma sätt som vi gjorde de andra. Plocka med oss garnet, 3 öglor på virknålen, dra igenom garnet genom alla 3. Och så den sista ökningen. In igenom, plocka med, dra igenom alla 3. Och sen vänder vi arbetet. Och nu när vi börjar ett nytt varv, så börjar vi alltid med att göra en luftmaska. Sen ska vi göra 2 stycken halvstolpar i första maskan här. Från adabiren som vi gjorde sist från föregående varv. Den ska vi börja med att göra 2 halvstolpar i. Först då luftmaskan har gjort. Slår vi runt. Ner igenom. Plocka med. Och drar igenom alla 3. Slår runt. Ner i samma första här. Dra igenom och dra igenom alla 3. Nu då ska vi göra, på den vi gjorde i mitten gjorde vi 3. Så den mittersta av de 3 ska vi göra 3 på igen. Så att då kan det vara bra att, jag ser här om jag har en liten markör med bundes. Nu vet jag ju att, här är den mittersta av alla jag gjorde förut. Och det var ju den mittesta jag gjorde 3 i. Och så den mittesta av de 3. Den ska vi alltid göra 3 i den mittesta som blir på sjalen. För det blir själva spetsen ner. Jag hoppas ni hänger med på vad jag snackar om. Jag sätter i en markör i den. Så vet jag att där är mitten. Där ska jag göra 3. För det kan vara lite svårt att hålla koll på. Om man inte ser jätteväl var mitten är. För annars kan det lätt bli att man råkar flytta den lite åt det hållet. Eller lite åt det hållet hela tiden. Så det är bra om ni har en markör som visar att här är mitten.
Så nu ska vi egentligen bara virka på halvstolpar tills vi kommer till den i mitten. Och då är det bara en i varje maska efter den första vi gjorde här då. Så då går vi ner i nästa. Gör en halvstolpe. Och så nästa efter det gör en halvstolpe. Och det är likadant här, vi ska plocka upp en maska och då ska det vara genom två stycken trådar. Vi plockar upp och drar igenom. Sen drar igenom alla tre här. Här då, nu när vi kommit till den mittersta kan vi ta den markören. Och så gör vi tre stycken halvstolpar igenom den mittersta här. Så slår runt, går in igenom, plockar med och drar igenom alla tre. Det var första. Sen gör vi en gång till. Andra. Och en gång till. Tredje. Och nu då så vet jag att jag inte den senaste jag gjorde utan den föregående där som blev den andra i mittersta här. Där sätter jag markören. För då vet jag att därvid ska jag göra tre i nästa gång. Okej, sådär. Nu har jag markören i den mittersta. Så vet jag vad jag ska öka tre nästa varv. Fortsätter jag detta varvet med att börja halvstolpar i varje tills jag kommer till den sista. Och sen får man inte missa den sista nu då, för den kan vara lite lur och inte synas så väl. Men ni ser ju här att här vid är det något som jag ska igenom, för det är en bit kvar här. Så man får liksom leta fram den här ibland. Att, ja, här ligger den. Så man inte glömmer den yttersta eller sista på varvet. För det är lätt hänt. Så där ska ni igenom med. Och där gör vi en halvstolpe. Sen gör vi en halvstolpe till i den. Så då kanske ni förstår själva principen här nu då, att första och sista maskan gör vi alltid två halvstolpar i. Och mittersta här då, gör vi tre i. Och det är för att vi ska få den här trekantsformen. Så nu, jag visar ett sista varv här. Jag vänder. Gör en luftmaska. Går ner i första maskan här och gör två stycken halvstolpar. Första. Och andra. Sen fortsätter jag och gör en halvstolpe i varje maska tills jag kommer till mitten. Så gör vi en. Två. Tre. Fyra. Och på det här sättet kan man också räkna då för att hålla koll på så att det är jämnt på båda sidor. Nu var det fyra från första. Så när jag gjort den här mittersta ska det vara fyra till sista. Det är den markören här. Så gör vi tre stycken i den mittersta. En. Två. Och tre. Och så sätter jag i markören på den andra vi gjorde här i mitten. Så att jag vet var mitten är. Nästa varv. Och nu ska vi se då. Kör vi halvstolpar tills sista. Där vi en. Två. Tre. Fyra. Och då vet jag att det ska vara en till som jag ska göra två halvstolpar i. Och där har jag den. Så då gör jag två stycken i den. En. Och två. Och nu ser jag här att det börjar redan bli den här trekantsformen. Så nu fortsätter jag egentligen bara att göra så här varje varv tills jag tycker sjalen är tillräckligt stor. Så öka två på den första och den sista på varje varv och tre på den mittersta. Så kommer det bli en sån här trekantssjal. Och sen går det ju självklart att byta färg och köra randigt och använda melerat garn och liksom massa alternativ för att göra detta. Men jag kommer fortsätta och virka med bara den enfärgade. Eller ja, jag kommer ju fortsätta på den här som jag redan har gjort färdig. Och så kommer jag visa er hur vi virkar på spetskant. Nu håller den upp och ner. Så det hållet ska den vara. Hur jag virkar en spetskant längs med det här. Och det fortsätter vi med alldeles strax. Så jag klart er en sjal nu då. Så ska jag visa hur vi gör spetskanten. Nu har vi då kommit till delen där vi ska börja göra en spetskant på galen. Och jag tänkte också visa er hur man gör
när man ska lägga på mer, om man har ullgarn då att virka med, hur man kan göra för att slippa knyta ihop garnet. Så det ska jag börja med att visa. Och då tar vi ändan på garnet och så drar vi isär den. Se om jag får isär det. Ibland kan man få snurra lite så man kommer åt det bättre. Eftersom det är snurrat garnet. Sådär. Dela lite på det. Gärna flera gånger. Alltså 3 eller 4 gånger om det går. Ifall inte garnet är för tunt. Sådär. Jag har delat på det som sitter i sjalen. Tar det nya nystanet jag ska använda mig av. Och så delar jag på det också. Sådär. Och nu då för att få ihop garnet så petar jag in de här 3 delarna med varann. Så försöker jag få dem. Så de går in emot varandra här då. Så. Och sen så bara rullar man där mellan händerna så att det tovar ihop sig. Sådär, då har vi skarvat ihop tråden på ullgarnet. Sen får man inte dra jättehårt för då kan det gå upp. Men när man virkar in det sen så finns det ingen risk för att det går upp om man har tvinnat ihop det ordentligt. Så nu då ska vi börja med hur vi virkar kanten. Och jag är ju ena sidan av sjalen. Och jag har satt på en markör mitten längst ner. Så får jag se sen om det blir en spets där och en där. Eller om det kommer bli en spets mitt på. Det kan man ju justera lite själv om man vill att den ska hamna mitt i spetsen, att det ska vara en liten spetskant där, eller man vill att det bara ska vara i sidan av spetsen. Egentligen ska den här spetskanten vara delbart med 4, men det går väl liksom lite flexibel huruvida man vill komma ner till mitten, själva toppen, spetsen, den här delen, beroende på vad man vill ha spetskanten då. Och vi börjar med, nu när vi är i kanten här, då börjar vi med att göra en luftmaske. Sen ska vi göra stolpar och vi hoppar över första maskan här. Så den virkar vi inte i utan vi slår runt garnet. Och när vi har en stolpe så gör vi lite annorlunda mot halvstolparna vi har gjort innan då. Så vi slår runt garnet in igenom maskan. Och det är andra maskan här nu då. Vi hoppar över första, går ner i andra. Plockar med oss garnet. Sen drar vi igenom 2 stycken av ugglarna bara. Så drar vi igenom de andra 2. Så. Och nu ska vi göra 4 stycken stolpar till i samma maska. Alltså så att det blir 5 stolpar i en maska. Kör vi igen, slår runt garnet, ner i samma maska, plockar med. Dra igenom bara 2 av ugglarna. Och sen dra igenom de andra 2. Så gör vi det igen. Dra igenom 2 och 2. Det är ju så en stolpe då. Istället för att dra igenom alla 3 på en gång som man gör när man gör en halvstolpe. Och så en 5:e i samma maske. Sådär. Nu då hoppar vi över nästa maske. Och kör det andra från den här spetskanten nu då. Och den går vi ner i och gör bara en fast maska. Så slå inte runt någonting. Utan bara rakt igenom masken. Plocka med sig. Och sen dra igenom båda ugglorna som blir på nålen. Sen hoppar vi över nästa maska. Den hoppar vi över. Ta andra från den här fastmaskan vi har gjort nu. Och där gör vi 5 stycken stolpar i den maskan. Så en. 2. 3. 4. Och 5.
Sen hoppar vi över nästa maske och tar andra från den här spetskanten nu då. Där går vi bara in igenom, drar med oss masken, gör en fast maska genom att dra igenom båda. Och så hoppar vi över nästa igen. Och gör vi stolpar, 5 stycken, i andra från den här fastmasken. Och så ska ni då göra hela vägen. Tills ni har kommit över varvet runt. Och sen är det om man vill göra på den här kanten som ligger emot. Det kommer inte jag göra, utan för min del kommer det bara bli längs ytterkanten på sjalen. Men det gör man som man själv vill. Det är ju liksom bara att virka på spetskanten överallt där ni vill ha dem. Och här ser ni då hur kanten blir. Ger lite mer liv åt sjalen. Och sen som sagt, virka på. Och när ni kommer ner hit till mitten. Så som sagt, man kan vara lite flexibel med. Inte måste hoppa över så här ifall man då precis vill ha spetskanten mitt på. Annars tänker jag att det är bra att ha liksom den fasta maskan mitt på. Och gör vi en fast maska mitt på så gör ni 3 stycken för att det liksom inte ska dra ihop sig. Så kommer ni ner hit och så gör ni spetskanten i den maskan. Hoppa över den, kommer till mitten av hela alltet. Gör då 3 fasta maskor så att det liksom blir med i kurvan här. Så att det inte liksom sträcker upp sig så det buktar så. Kommer ni då hit och gör en fast maska här och sen ska göra spetsdelen i mitten så kan ni bara köra på alla 5 för då kurvar den ju med sig i sjalen i alla fall. Så det är lite ni själva vill göra och hur det blir när ni kommer ner. Men försök att ha fasta maskor eller själva spetsdelen där så att det inte blir att den här är en ni hoppar över. För då kommer det inte bli jämnt hela vägen ut. Likadant på denna sidan som på den. Så nu är det bara att virka på i de fina lilla spetskant. Och sen är sjalen färdig.